check. Ja, nu är monitorn om. Fan vad gött. Oj, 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 oj. Jag måste säga... Det var sjukt svettigt. Är det någon som har något att invända på den? Nej, bra. Vi gör så här. Som så... Jag gillar att spela hardcore. Så här är det. Vi är ingen jävla jukebox, även om man kan tro det av vad vi håller på med. Men så här, som jag sa tidigare, först tänkte vi att vi kör några låtar, kulta lite. Men vi tänkte vi kör sättet. Det är det här som folk i USA kommer betala flera miljoner för. Och ni fick det typ helt gratis. Men jag tänkte, vi brukar avsluta, vi tänkte avsluta med en låt som heter Tannhäuser, som är en ganska pretto låt. Men eftersom jag är i Umeå, och vi är liksom bland vänner, så kör vi en låt som heter Everlasting. Thank you.